Hej och välkomna till min första vlogg. Jag tänkte att man kanske vill veta någonting om mig innan man tittar på det här. Jag heter Rebecka och jag är 26 år gammal, i alla fall snart. Jag fyller i december, det är viktigt. Jag är mammaledig och jag jobbar som lärare. Så jag gör både och just nu. I januari så födde jag en son, den 26 januari. Han heter Milo och han är då 9 månader gammal ungefär. De här vloggarna kommer handla lite om mitt lärarliv och mitt mammaledighetsliv. Den här vloggen kommer handla om en helg som har varit där jag rättade prov. Jag satte upp en spegel på väggen tillsammans med min sambo. Och så får man se lite av Milos vardagliga liv där han busar runt helt enkelt. Milo har nattats av sin pappa och då ska jag passa på att göra en av de här lite mer nödvändiga sakerna och kanske som... Ja, det kan ibland vara lite tråkigt. Jag ska nämligen sitta och rätta lite prov här. Det är en läs- och hörförståelse, ett läs- och hörförståelseprov. Och någonting som är obligatoriskt när man rättar, det är att ha lite godis. Då gör det allting mycket, mycket roligare. Vi lärare har ju en mittterminsprognos nästa vecka och det innebär att alla våra elever som vi har som får betyg, kanske till och med årskurs 5 också, jag har inte riktigt koll på det. Kommer vi att bedöma om de går mot målen eller inte. Eller om de behöver mer hjälp. Eller om de kanske behöver lämna in saker eller göra mer eller någonting sånt där. Så att inför det så brukar det vara väldigt intensivt att vara lärare. Men också elev. Så att det är mycket prov eller inlämningar som genomförs. Och sen så ska vi lärare hinna bedöma det också. Så att jag har en deadline på onsdag nästa vecka. Så att jag passar på att göra lite i helgen och hoppas att jag hinner klart. Mitt rättningssystem just nu är i alla fall att jag rättar en del av provet. Provet består av en del kryssfrågor. Så att den första delen är ganska enkel. Det finns inte så många alternativ. Så rättar jag samma frågor samtidigt. Och då kan jag se lite... Då är det lättare när jag har samma text kan jag säga. Så att, jag tycker att det blir en lättare rättning. Och det är så man brukar göra, eller många lärare gör med nationella proven. Att man öppnar upp ganska många prov och så rättar man samma sida. Och så kanske man rättar 10 av samma sida. Och sen så öppnar man 10 nya prov och rättar samma sida. Så att man har de delarna i huvudet och man är med. Det ligger fräscht istället för att man ska behöva ställa om och rätta ett prov i taget. Det tar mycket längre tid. Där var tiden ute. Jag har alltså 6 prov kvar att rätta. Och jag hörde att Milo precis vaknat. Jag ska försöka avsluta det innan jag kommer in med Milo. Men vi får se hur det går. Det där gick fortare än vad jag förväntade mig. Men så kan det vara. Jag fick i alla fall rätt färdigt. Jag verkar en ganska pratglad katt. Vi måste nog gå och kolla vad som pågår. Dags. Ja, jag lämnar gå mot den. Och då har jag ställt upp kattspyan. Det är härligt ibland, det är inte bara bebisspya man handlar. Nu har jag, ska vi säga, bara ett prov kvar att räkna. Och sen så ska jag få spendera lite kvalitetstid med min son. Han väger ju 10 kilo så han är ju ganska tung faktiskt, måste jag säga. Jag skulle försöka lite mer och bli lite tyngre. Ja. Det står snuggle this muggle. Och sen är det ett par jättesnygga byxor till. Gryffindor-inspirerat. Jag är ju en Hufflepuff, men vi vet ju inte än vad Milo är. Han kanske är en Gryffindor. Så Milo har lite om för att han bestämde sig för att typ kräkas ner sina byxor. Och så hade han
dreglat och kladdat över hela tröjan, så att, eller bodyn. Så att, han får byta om. Jag tänkte att jag skulle visa er hur det kan se ut när man ska byta kläder eller sätta på kläder på en 9 månaders. Det kan vara väldigt, väldigt intressant i alla fall. Ska jag sätta på den andra? Ja, där. Oh my god. Du måste bara visa. Kolla vad röd det är. Hur grymma är vi? Jag tycker att vi är ganska grymma faktiskt. Var amatör. Min tanke med den här vloggen var att den skulle handla lite mer om mitt lärarliv än vad den faktiskt gjorde. Men det var ju trots allt en helg. Och då har man inte så jättemycket att göra som lärare. Men jag tänkte att jag skulle svara på en fråga. Och det är en fråga som jag får ganska ofta. Och det är varför jag valde att bli lärare. Och det finns ett ganska långt svar på den frågan. För det här var någonting som genomgick egentligen hela mitt liv. Det började, kan jag väl säga, när jag var 7-8 och började skolan. Då var jag ganska snabb när jag jobbade i en bok. Och min lärares tanke var att man skulle jobba tillsammans ganska mycket. Och det gjorde ju att jag låg före ganska många. Så då valde jag att hjälpa mina kompisar att komma ikapp. Så att vi kunde komma vidare och fortsätta. Jag tyckte det var så himla roligt att gå i skolan. Jag älskade verkligen skolan. I den åldern då ser ju alla upp till sina fröknar. Så, jag sa ju att jag ville bli lärare, men jag kan inte påstå att jag förstod vad det innebar på riktigt. Och jag hade kanske en dröm att ena dagen ville jag bli lärare, andra dagen ville jag bli skådespelerska, en annan dag författare och så vidare. Så det var ingenting seriöst då, kan jag väl inte påstå. Sen så blev jag äldre och då blev det inte coolt att vara som sina lärare. Så då ville jag bli andra saker än lärare. Och då när jag gick i mellanstadiet så började det en kille i årskurs 5 som inte hade bott i Sverige så länge. Han började i min klass och fick sitta bredvid mig. Och då hjälpte jag honom ganska mycket för att han förstod inte så mycket svenska. Och jag ville ju att han skulle förstå lika väl som alla andra. Jag var väldigt mån om det. Men som sagt, då ville jag inte bli lärare. Sen började väl det mer på riktigt, det här med att hjälpa mina klasskompisar. Och det var när jag började högstadiet. Matematiken var någonting som jag var ganska duktig på. Jag förstod det snabbt och jag tyckte om det. Men på högstadiet så är det ju inte alltid som alla elever. Det kan ni ju tänka er själva. Kanske kommer ihåg från när ni gick i högstadiet och sådär. Det är inte alla som älskar matte. Och där visade jag ganska tidigt för min lärare att jag var snabb, förstod och framförallt tyckte det var väldigt kul att hjälpa andra att förstå. För jag ville ju att de skulle förstå också. Så det var ganska ofta som jag satte mig ner och hjälpte mina klasskompisar på lektionen. Så jag blev liksom kallad extra läraren i klassen och jag insåg också att jag lärde mig genom att lära ut. Så om det var någonting som jag var lite osäker på, då kunde jag bara försöka förklara det för någon annan. Och då förstod jag att men, det är så här det är. Och då fattade jag det ännu djupare och ännu bättre. Så ju mer jag förklarade,
desto mer lärde jag mig själv. Så det här fortsatte och då hade jag fortfarande inte som mål att jag skulle bli lärare. Jag var inne på andra tankar och sådär. Så när jag valde gymnasium så hade jag fortfarande inte bestämt mig. Jag valde ett ganska brett program för det enda jag visste egentligen var att men jag kommer förmodligen vilja plugga. Sen på våren i årskurs 9 kommer jag ihåg. Då hade vi en speciell dag, eller det kanske var flera, jag kommer inte ihåg. I alla fall, vi hade en speciell dag där det kom personer från olika yrken som skulle prata och inspirera. Och då kommer jag ihåg att man var tvungen att välja några stycken föreläsningar att gå på. Och då valde jag bland annat lärare. Och jag kommer ihåg, det var inte alls så många som hade valt det heller. Det kanske var 4-5 stycken. Så vi satt väldigt intimt i vår aula med en lärare från högskolan. Och som började prata om det här, vad det innebär att vara lärare. Vad kan man göra för skillnad i människors liv, i samhället. Hur kul det faktiskt är att vara lärare. Och det var efter den dagen där som jag sa för mig själv att jag ska bli lärare. Och ända sedan dess så har jag jobbat mot det målet. Jag gick i samma program som jag hade valt för att det var ju väldigt brett. Och sen direkt efter gymnasiet så började jag plugga till ämneslärare i engelska och svenska som andraspråk. Och 5 år senare så var jag klar. Och nu är vi här. Det är får se, 7 år sedan som jag tog studenten. Så att nu jobbar jag som lärare. Ja, det var egentligen det. Tack så himla mycket för att ni har tagit er tid och tittat på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte att det var intressant och roligt. Och om ni har någon fråga som jag kan besvara i en vlogg, skriv gärna den i kommentarerna. Och är det någonting ni skulle vilja att jag gör eller så kan ni skriva det också. Men dela gärna med er av era tankar, för det här är som sagt första vloggen och då vill jag gärna veta vad ni tycker. Tack så mycket för att ni har tittat och ha en fin dag!